Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Nu gäller det ord från 2022 majprovet. Och jag tar både pass 3 och pass 5 i ett svep. Jag börjar med pass 3. Ord 1, transparens. Det är att någonting är genomskinligt. Ljuset går igenom det. Ljuset går trans. Trans betyder ju att gå igenom någonting. Men i det här fallet så är det en bildlig mening. Det är öppet. Jag är ärlig. Jag berättar vad jag håller på med. Företag säger att de är transparenta. Alltså att de är öppna. Alternativ C. Caesar. Ord 2. Bemöda sig. Det är det här besvärliga prefixet B som brukar modifiera stammen som kommer efter dig i nära på så mycket att man inte ser sambandet riktigt. Men här har vi ju möda. Möda, det är ju ansträngning. Och att bemöda sig någonting, det är att anstränga sig för att någonting ska bli så. Så just det här fallet så var B som ett ganska vanligt prefix. Rätt svar är E, Erik, anstränga sig. Ord 3. Marodör. En marodör, det är en som förstör saker och ting. Jag tror att det har sin bakgrund i sjöröveri och sådant. Att man plundrar saker och ting. Det är det som en marodör gör. Och plundrar då så ordentligt att det hus man plundrar knappast står kvar efteråt. I det här fallet så använder man det som synonym till skadegörare. Men det är en betoning på att saker och ting går sönder. Alternativ D blir det. Davids skadegörare. Ord 4. Koherent. Koherent är kanske ett svårt ord. Men det betyder att någonting är sammanhängande. Och det är alltså inte att det är sammanhängande så att två saker är hoplimmade. Utan koherent brukar användas i samband som att ett resonemang är sammanhängande. En förklaring är sammanhängande. Då är det koherent. Alternativ C, Caesar. Besinning. Det är ytterligare ett exempel på det besvärliga prefixet be här. Be modifierar då ordet sinning, alltså ett sinne, åsikt, tanke, någonting. Och här betyder det väl då att man är lugn. Ens sinne har blivit lugnt. Det är alltså en tankeverksamhet som är lugn. Det är inte vinden som är lugn, utan det är att jag lugnar ner mig. Jag går inte till attack. Jag besinnar mig. Jag är lugn. Alternativ A. Adam. Ord 6. Slagkraftig. Det är väl som det låter. Att någonting slår och gör det kraftigt. Det är då verkningsfullt som i alternativ D, David här. Det är alltså inte riktigt att slå hårt med en hammare, utan det är mer ett argument eller kanske ett fotbollslag eller någonting är slagkraftigt. Det fungerar bra. Fråga 7. Konstellation. Det är en gruppering. Det kan vara ett antal personer som utgör en konstellation, ett kompisgäng. Det är en konstellation. Man talar ju också om konstellationer på himlen. En stjärnbild, det är en konstellation av stjärnor. Hur som helst så blir det alternativ B. Bertil, gruppering.
Ord 8. Av hävd. Att hävda en sak kan betyda flera olika saker. Det kan vara att sköta en åker, den hävdas på ett bra sätt. Men det är också att påstå att någonting är på ett visst sätt. Jag hävdar att Olle är äldre än Anna till exempel. Men det är också tradition. Att vårda någonting kanske. Men det har också en juridisk betydelse. Av hävd så får min ko dricka vatten ur den här bäcken som egentligen tillhör en annan. Av hävd så får jag köra på den här vägen. Det är en mycket svagare form av rättighet. Det var ett servitut eller ett kontrakt där. Men trots allt så är det en rättighet. Så av hävd, det är att jag gör en sak för att jag alltid har gjort på det sättet. Av tradition. Alternativ blir B, Bertil. Ord 9, fodran. Och det ska inte förväxlas med det här ordet foder. Foder, det kan ju betyda mat till djur och det kan också vara ett innertyg på en jacka eller någonting sånt där. Fodran är ett helt annat ord. En fodran, det är att jag har rätt att kräva någon på pengar. Jag har lånat ut pengar, då kan jag fodra att få tillbaks pengarna. Så rätt svar här då, det är A, det är ett krav. Och jag kan lägga till här då ordet fodringsägare. Den som är fodringsägare, det är den som äger rätt till en fodran. Den som är skyldig att betala pengarna. Motsatsen till att vara fodringsägare, det är att vara en gäldenär. Så fodringsägare och gäldenär, det är som varandras motsatser. De är som i varsin ända av skalan. Det kunde alltså vara lite lurigt det här ordet. Därför att säga sparkapital eller att man har en återbäring. Jag har rätt att få tillbaka mina pengar kanske. Jag har en fodran på banken. Så ordet är lite lurigt. Ord 10. Valsko eller varsko. Det är att förvarna någon. Det är som att lämna ett varsel. Arbetsgivaren varslade om uppsägning. Arbetsgivaren varskodde om att från nästa månad finns det inget jobb. Varskod är att förvarna, ofta om någonting som inte är sådär supertrevligt. Alternativ blir ett C, Cesar, jag stryker under sådär också. Och jag fortsätter direkt med pass 5 på majprovet 2022 ord. Att baxa, det är att förflytta någonting. Men det är en förflyttning med rätt stor ansträngning. Till exempel så här, jag har en stor sten som ligger här. Och så sätter jag då någon form av hävstång på den. Jag sätter den lång sådär. Och så kanske jag trycker på så lyckas jag förflytta den här lite grann. Man baxar, tycker jag, saker som väger 100 kilo eller mer med hjälp av redskap och bara lite grann. Det är att förflytta, det att baxa. Alternativ C, Cesar. Ord 2, kadaver. I svenskan så används det om döda djur. Alltså själva kroppen som ligger död. I en del andra språk så kan det också beteckna en död människa. Möjligen gör man det i något medicinskt sammanhang, men
På svenskan så är det i alla fall i huvudsak så betyder kadaver ett djur som är dött, inte en människa som är död. Och det är en betoning av själva kroppen. Alternativ A, Adam, blir det där. När jag tittar på alternativet till kadaver så, ja, ett kadaver måste vara någonting som är dött. Så möjligen skulle det kunna vara någonting som man offrar. Möjligen, men inte de andra orden. Ord 3, villrådig. Att vara rådig, att vara redig för övrigt, det är ju att veta någonting. Man kan ge råd. Man är kunnig på något sätt. Att vara villrådig, att vara vill, att vara vilse, det är att inte veta vilket råd som är bra att ge. Jag vet inte hur man ska göra. Men jag inte vet det, då är jag obeslutsam. Och då hamnar jag som villrådig på alternativ C, obeslutsam. Ord 4, textur. Textur, det är en ytas beskaffenhet. Jag tänker gärna på det som att någonting som jag kan känna. Manchestertyg har en annan textur än bomullstyg till exempel. Men det kan också vara metallyta har en viss textur. Men det ska vara någonting som tycker jag går att känna. Inte bara någonting som man ser. Så alternativet som stämmer bäst här, det är D, David. Ytbeskaffenhet. Men återigen så har det med känsla att göra. Om ytan är målad röd eller gul, det tycker inte jag är dess textur. Ord 5, substantiell. Det är kanske ett lite svårt ord där, substantiell. Substans, det är en sak som man kan ta på eller något ämne av något slag. Men om någonting är substantiellt, ja, då är det betydelsefullt. Om någon till exempel bidrar till någonting jag ska göra med 5 kronor, ja, det är inte så viktigt för mig. Det är inte substantiellt. Men om någon ger ett bidrag på 1000 kronor, då är det kanske substantiellt. Det ska vara något viktigt med det som är substantiellt. Det ska betyda någonting. Och då tycker jag att då stämmer det bra med väsentlig här, alternativ A. Men orden är lite svåra här. Frikostig. Det är inte så där alldeles totalt fel, va? Fast frikostig, det betyder mer att den andra är kanske snäll, generös mot mig. Substantiell betyder att det är ganska stort, men det kanske inte är mer betalning än vad jag är värd att få, så det är inte särskilt frikostigt. Men det kan vara lätt att hamna lite fel här. Ord 6, arabesk. Här har de varit lite kluriga. Det finns ju en spritdryck som heter arrak och ibland så kallar man viss sprit för besk. Så någon kan nog luras att kryssa i arabesk här. Så någon kan nog luras att markera spritdryck. Men det är det alltså inte. Däremot så är det en utsmyckning av byggnader. Jag tänker mig i alla fall att det är byggnader som är utsmyckade. Så det skulle gå, men det är också fel att kryssa i byggnad. Nej, det är utsmyckning som är rätt. Och det här är ju inte vilken utsmyckning som helst. Jag tänker mig att det är den typen av utsmyckningar som jag kan se på byggnader i så här, den arabiska världen. Det är streck, det är utsmyckningar som gärna kan bara fortsätta. Man kan göra dem, bara fortsätta dem och göra dem längre och längre och längre. Det är streck i dem, det kan vara lite blommor och sånt där. Det är arabesker. Så det är en utsmyckning, Erik.
Ord 7, implementera. Ett av de här moderna orden som inte kommer över mina läppar egentligen. Men implementera, det är att införa någonting. Vi har nya regler här, nya procedurer, då implementerar vi dem. Det är genomförande, införande processen. Därför tycker inte jag att ordet genomföra är allra bästa här. Jag tycker snarare att det borde stå införa, för implementering, det är en betoning på nyheten också. Men av de alternativ vi har här så är genomföra det bästa. Och då får det bli det David här. Högskoleprovet implementerade nya regler när de förbjöd att man fick ha sig pennvässare på bordet. Ord 8. Nidbild. En bild, det är ju en, ja, det kan vara en teckning av någonting, men det kan också vara en beskrivning av någonting. Jag ger en bild av något. En nidbild, det är en hånande beskrivning. Den kan också vara, oftast tror jag, osann. En nidbild av en person, det är att ta fasta på någonting som den personen gör som inte är så bra och betona det. Och i de här alternativen så handlar det hela tiden då om skildringar, beskrivningar och sådant. Och då tycker jag här en elak beskrivning, alternativ B, det stämmer med nidbild. Den ska alltså vara elak. I A så är den fantasifull, men man kan ju ha snälla fantasier också. Beskriva någonting på ett positivt, fantasifullt sätt, och då är det inte en nidbild. Ord 9, kopiöst. Kopiöst är någonting som är väldigt mycket. Larvigt mycket kan man säga. Han åt och drack kopiöst mycket. Det fanns kopiösa mängder med sprit på 50-årskalaset, någonting sånt där. Det är alltså enormt, men det är inte bra. Ett ord som överskattat, ja, det är också någonting som är mycket av, men det är inte kritiskt på samma sätt. Och det kanske också är korrekt mycket, va? Säg att det fanns kopiöst mycket mat, ja, då fanns det verkligen mycket mat. Det var inte överskattat hur mycket mat som fanns. Jag är bara lite kritisk till att det var så mycket mat. Det här får bli alternativ B, Bertil. Ord 10, solitär. Ofta är det så att tillägg som är, ja, det tar bara om att det är någon som är på det där sättet. Det viktiga här är någonting som är soli eller solo. Att vara solo, det är att vara ensam. En som sjunger solo och sjunger ensam. En människa som är solitär, det kan vara en som lever ensam. Kanske helt frivilligt. Snarare betyder det nog det. Men bland de här alternativen som vi har, så har vi ju en ensam levande växt. En ek som står ensam och är vacker, det är en solitär. De andra alternativen, förmögen, hjälpare och stabil grund och sådant, det stämmer ju inte alls. Så det får bli alternativ E, Erik. Tycker jag att de hade konstruerat det väl. Det var inte så lätt att det bara var att identifiera några prefix och sen ha ordet klart. Och vi har det här svåra prefixet B. Besinna, bekomma, bekymra. Ett prefix som modifierar det följande orddelen till nästan till oigenkännlighet. Tack för att du tittade och lycka till och hej då!